beskåda den bästa känslan som finns i världen, nämligen en tillgång till en hel idrottshall bara för sig själv och en boll på det. Vi tog ett snack med Ella, Emilia och Sofia som körde runt en söndagskväll i Lund. Ella, Emilia och Sofia njuter av en hel hall själva. Hur gött är det egentligen? Det är fett gött. På vilket sätt då? Men det är skönt att man får öva sina skott och sånt utanför träningstider och så. Mm. Hur ofta brukar ni njuta av att vara här i idrottshallen i Lund helt själva? Så. Inte speciellt ofta, men det händer ju nu efter liksom farmens match och så. Vad gör man då egentligen? Du ser ut att bli tränare för båda två samtidigt här. Elak dessutom. Ja, hon är fett elak. Hon är fett elak? Men, ja. Hon blir sur när hon står i mål. Jag är perfektionist. Okej, okay. Nej, men så här, jag gillar att träna. Och det är liksom även utanför handbollen. Så ibland så måste man på träningen, så måste man göra det andra. Så här, vi är ju på olika nivåer och så. Så när vi gör det själva så kan vi väl öva på det vi behöver öva på. Mm. Och du svär som en borstbindare också. Det är fan och helvete och jävlar hit och dit. Du kommer inte bli någon nunna när du blir stor. Nej, kanske inte det. Men Balkan. Okej, okay, det är juggeblodet som kokar. Okej. Okay. Eller vad fan? Det var ja. Fritt mål. Vad gör du? Det gör jag inte. Okay. Hur ser du på den här hårda feedbacken från dina elever? Ja, okej. Jag satsar inte på att bli coach. Jag satsar på att bli handbollsspelare. Så då får vi då och som lagkapten över mitt lag. Okej, vilket lag är det? Nej, men så här, Lugi F11. F12. Ja. Något sånt där. Ja. Vi är 12 år. Och idag har du varit och tittat på Farmen och A-laget, eller? Ja. Mm. Vad tyckte du om dem då? Det kunde varit bättre. Alltså Farmens match var bra. De vann stort, men A-laget kunde varit bättre. Men det är liksom, ja, de behöver också, vi behöver öva. De kanske borde vara här när hela hallen är tom så här. Kanske det, kanske det. Du filmade också, vad var det du gjorde mitt under allt? Var det TikTok eller? Vi skulle göra en liten test, men det gick inte så bra för vi är inte riktigt TikTokare. Okej. Okej. Ja. Ett ja, skjut! Men så! Stolpe in vill du se, skjut! Ah, mitt i målet perfekt. I alla fall. Ja, vad tycker du om de här två galningarna? Ja, men de är roliga. Jag... Det är kul att vara med dem. Okay. Du hade en buss, sa de. Skit i den. Nu har ju hela hallen här en timme till i alla fall innan vaktmästaren kastar ut er. Ja. Eller blir morsan sur nu? Jag bor inte i Lund så. Okej. Ja, men får komma annars hem. Kan man ju bara gå. Okej. Okay. Då får vi se. Ge lite feedback på vad de gör här nu då. Ja, det var Ella som sköt där. Ett litet förskott. Ja, men Ella är lite yngre. Mm. Så hon ska också testa. Mm. Och... Emilia, hon är inte så mycket målvakt, men hon är bättre än oss andra i alla fall. Okej. Så de övar sina skott. Ja. Skjut alla! Ja, full kontroll över det. Då får du se till att bli lite snällare framöver. Vart följer man er på TikTok förresten? Vi har ingen TikTok, men vi har Instagram. Ah, och där heter ni? Lugi F11. Okej, in och följ dem allihopa, vet jag. Precis. Hej då! Hej då! Det här är inte bollhuset, det är idrottssalen. Ja, något sånt.